höjden i Punta Prima håller ett nytt område på att ta form. Residential Bali. Bostäderna byggs kring ett grönt och lummigt poolområde. Det finns lägenheter med 2 eller 3 sovrum och 2 badrum. De har öppna planlösningar och materialvalen är smakfullt utvalda. Bostäderna har antingen stor terrass på markplan, rymlig balkong eller balkong och privat takterrass. Hör av dig till mig så berättar jag mer. Välkommen hem!